sluta räfsa löv nu. Nu räcker det. Vi har gjort det. Det är klart. Men vad gör du? Du kan inte räfsa löv mitt i baren. Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Annikas liv. Och här är Annika som precis har kommit hem från sin semester. Och dessvärre så regnar det och är otrevligt. Just det, jag satte på den här frisen, eller den här grejen här på taket. Bara för att jag kunde, bara för att en av er berättade för mig hur man gör. Man höjer upp, man får inte ha den lägsta nivån på rumshöjd, utan man måste ha minst mellanhöjd. Då kan man sätta på dem här. Så det gjorde jag. Och här är Annika på väg att gå in. Och här har vi ett väldigt tomt hus. Var är allihopa? Det undrar Annika. Hallå, varför är det ingen hemma? Var är Liland och barna? Så hon får ta och ringa honom. Fråga, vart är du? Så det som man gör. Om jag hittar Liland. Hallå, där är han. Ring och fråga, vart tusen är du? Klockan är 7 på kvällen och det är höst nu. För att det kände jag att det har varit sommar jättelänge och det var dags för höst. Men den här gången behöver vi inte ha en modd, utan nu blir det minsann riktig höst. Tjena snygging, vad håller du hus? Var är barnen någonstans? De ska ju gå och lägga sig snart. Varför är du inte här? Men kan du inte komma hit då? Vad gör du för någonting? Annika säger att han får komma hit. För det är nämligen så att, som ni kanske kan misstänka här, Lilan bor inte här längre. Han drog för att han blev arg på Annika. Så, men han kommer komma över och förklara det för Annika. Daisy, no. Jag bor. Yeah. This is often poor. Yes. Ja, vad ska man säga? Ja, nej men det var väl helt förståeligt. De har ju haft det knackigt länge och till sist så drog ju bara Annika på en semester utan att säga någonting egentligen. Så nu är de båda ledsna. Vem är det som gråter? Det är väl Annika som gråter? Jaha. Så Lilan gick och la sig och grät i deras säng och Annika vet inte riktigt hur hon ska hantera den här nya situationen. Åh, kolla. Så Liland kände att Annika inte var så ansvarsfull och så vidare. Så han tog med sig barnen och drog till sin nya kärlek faktiskt. Men han har inte berättat för Annika vem det är ännu. Och det finns skäl för det, för att han tror att det kommer att såra Annika hyfsat mycket när hon får reda på det. Lite i taget, tänker han. Istället för allt på en gång, vilket kanske hade varit att föredra faktiskt. Vad är det här? Förargande samtal. Annika blev sur av det där. Men hon är mest ledsen. Så jag tror att hon kommer att göra sig en drink här nu. Blanda sin favoritdrink. Och fundera på vad hon ska göra. Den där är trasig, den måste vi laga. Nej, det ska vi inte alls göra. Annika bryr sig inte om att laga den nu. Barnen är ändå inte här. Herregud. Men ta inte min drink. Vad gör han? Ja, jo, kanske att han också behöver en drink. Eventuellt. Och kolla, Annika är ju alldeles blöt, för hon var ute i regnet alldeles nyss. Vet du vad vi måste göra? Vi måste köpa ett paraplyställ. Helt plötsligt måste jag ha ett paraplyställ. Det kändes väldigt viktigt för mig. Här har vi det. Oh, vi måste, alltså det är obligatoriskt. Man måste ha en termostat. Jag bestämmer. Det är inte valfritt. Kan jag inte sätta den här? Jag kan inte korsa på andra föremål. Det skit vill jag i. Där kan den sitta. Vad är det här? Väderkontrollapparaten kostar 1500 simoleon, så ni vet. Men den ska inte vi köpa.
Däremot så ska vi ha... Finns det olika färger på den här, eller? Jo. Så där. Nu ska vi se. Har vi autobelysning på alla lampor, eller? Men drick drinken! Får vi gå och gråta i sängen hela tiden? Och det kanske vore smart. Den här tycker jag att hon ska lägga i... Hallå? Lägg i katalogen, tack. Hon får ju runt i El Salvador och hade... Och hade en fiol med sig och inte gitarren. Det tyckte jag var dumt. För att jag tyckte att hon skulle spela gitarr. Men hon kan ju gå runt med flera saker, flera instrument i katalogen. Här, Liland står kvar. Alltså jag vet inte, Annika är bara ledsen. Hon funderar på, så här, ska jag kasta ut honom nu? Han säger ju ändå att han har flyttat. Ja, jag tror inte Annika har lust att ta ifrån lägenhetsnyckel. Det gör vi. Jag tror inte hon har lust att prata med honom. Hon vill nog inte se honom ens. Men jag tror, Annika, att det här är bra för dig. Egentligen. Alltså, ni har inte haft det bra, faktiskt. Men jag tror, Annika, alltså seriöst, han kunde ha gjort det snyggare också. Om hon hade varit här. Det är lite ditt eget fel, Annika. Så, men hon är sur nu. Hon känner ju liksom inte att hon är glad på Liland. Visa bilder av El Salvador. Jag tror vi får göra så här. Vi får avspisa honom och sen så får... Hon bara, titta på bilderna som jag tog i El Salvador. Kasta drink på honom. Ja! Han bara, det här är faktiskt roligt. Han bara, det skiter jag i. Du drog från mig och barnen. Jaha, men du kan liksom dra åt skogen du också. Nu är de arga på varandra. Jag tror att du får be honom gå nu. Kan... Försvinn. Försvinn, tack. Gå härifrån. Där, om du inte vill bo här med mig. Där är faktiskt mitt hus. Jag har betalat det här huset själv. Vi ska inte köpa någon himla amfetamin med de här. Minnesdag för förfäder börjar imorgon. Visa helgdagsföremål. Helt plötsligt. Jo, för jag har skapat lite högtider och så här. Så nu ska vi se. Vi med Nora. Jag vet inte riktigt vad de här grejerna är. Det är säkert egentligen tillhörande några religioner som inte jag kan, liksom. Men det gör ingenting. Vi kan sätta ut såna här. Den här tycker jag är jättefin. Skogens ljus med några. 8 grenar som representerar varje dag oljan varade. Plus en 9:e att tända den med. Visa upp den här symboliska lampan i ditt hem inför högtiden och delta i en uppskattad familjetradition. Ja... Men nu handlar det bara om att tända ljus för de döda faktiskt. Det är lite så här, du vet, alla helgonar, fast det inte är alla helgonar riktigt. Så jag tycker vi sätter en massa ljus. Oj, nu kostar ju det här massor med pengar som Annika egentligen inte riktigt har. Och hon börjar ju gå och betala tillbaka till Bessie. Så, nej, vänta! Hur kommer jag tillbaka dit nu då? Det fattar jag inte. Men det kanske finns ett val här. Kanske. Nej. Vad jobbigt. Men alltså den där lådan. Med dekorationslåda. Vad heter den? Dekorationslådan i vinstpyssel. Den måste man ju ha. Den är också obligatorisk. Var ska vi ställa den då? Den kan väl stå här i sovrummet i ett hörn. Så. Där ställer man en sån. Det förstår ju vem som helst. Men... Högtiden har ju inte börjat ännu, så vi ska inte göra det än. Stäng av. Stäng av den här lampan. Men det är ju ljus. Ja. Hej. Vad jobbigt det blev. Jag antar att det här inte räknas som levande ljus. För jag tycker att det gör det. Och den här ska inte vara tänden, eller? Nej, okej. Okay. Den är tydligen... Det är tydligen alltid sådär. Okej. Ja, men om ni säger det så då. Var var jag någonstans? Hon har skickat ut Liland. Och nu har det blivit en ny dag faktiskt. Så vi måste ändra på den här. För vi har inte ändrat på den sedan onsdagen. Nu ska vi se. Vad har vi för relation till Bessie fortfarande? Här är Bessie. Vi är minsann goda vänner med henne. Just det, så är det. Om man är god vän så har man 1% ränta. Om man är vän så har man 5% ränta, annars är det 10%. Och är man bästa vänner så är det räntefritt.
Man kan ju bara ha en BFF liksom. Så nu ska vi öka med 1%. Var är den? Jag hittar den inte. Där är den. Där, och nu kommer det vara torsdag. Torsdag. Gånger 1,01. Då blir det så mycket som 61 906 simdalers som Annika är skyldig. Och vi hinner fara iväg och betala för henne för det. Frågan är nu, ska vi åka hem till Bessie eller ska vi åka och möta henne på en pub? Jag tror vi möter henne på en krog. Jag tror att det blir det mest logiska i Windenburg kanske. Så får vi se hur Windenburg ser ut i höstdaning också. Nu kommer vi vara tvungna att komma ihåg att slå på risken att bli arresterad när man säljer droger också. För att i El Salvador är det ju helt lagligt att sälja drugs. Men här i Windenburg är det inte det. Nu ska vi se. Så vi ska gå in på settings och så ska vi ha turn on police arrests. Men det finns ju valet hur svårt det ska vara. Difficulty normal. För det ska inte vara hard, för då åker man fast typ direkt. Jag har testat. Det är ingen mening ens försöka. Fast det är några andra. Disable autonomous drug use for the sim tycker jag att vi kan göra, för att Annika, hon är ju beroende av alkohol, men hon tänker nog inte sätta igång med några andra droger. Man kan också stänga av customer phone calls. Jag bröt mot reglerna för att när Faith ringde, egentligen var vi tvungna att umgås med henne, men ja, jag bröt mot den regeln. Nu ska vi se, vi har ju 2000 simoleon här som vi kan ge till Bessie. Så det ska vi göra. Just det, hur mycket ökade jag med? Ja, jag kommer. Vi måste göra en elak handling då för att... Ja, vi får ta bråka bara. För att Bessie blir ju liksom inte glad när man betalar tillbaka, för att hon känner ju... Hon vill ju helst ha en duktig låntagare som bara betalar räntan. Nu ska vi se. Sims-kommandon. Överför pengar. Så då kan vi ju... Hon kan få... Så behöver vi några pengar överhuvudtaget? Jag vet inte. Vi kommer vara tvungna att ta 50 simoleon för att åka fram och tillbaka. Så då blir det 100, så vi måste... vi tar 1900 då. Så vi har någonting kvar. Så blir det lite lätt att räkna också. Och så ska vi göra så här. 1900 här, det blir ju enkelt. Det ser ut som så himla många nollor, men det ska nog vara så här. Jajamän. Så. 10.00. Ja, just det. Det är morgon nu ju. Har vi några droger att sälja då? Ja, det har vi. Lite grann. Just det. Och så ska vi köra. Ta bort 50. Sådär. För att vi har åkt hit och... Sådär, ja. Nu har vi 121 simoleons kvar. Så jag vet inte om vi har råd att köpa några... droger av henne, men det ska vi inte göra precis nu. För vi har ju... nu glömde jag ju att köpa de där himla sakerna. Skitsamma, vi får sälja dem som de är. Här är en inte ett ont anande. Riley Wilson. Du kan vi ju prata med. Ska vi se. Oj, nu vill Annika myspysa med någon och flörta med någon. Hon blev superflörtig, så hon känner så att hon vill ju ha en rebound, typ. Och jag måste ha mera kaffe, så jag kommer tillbaka strax. Ja, men så, nu är jag tillbaka med en fin kaffekopp. Och kan vi bara ta en liten sekund och uppskatta skönheten? Mamma, ja? Kommer pappa hit? Ja, det vet jag inte. Han håller sig ner borta eftersom dörren är stängd. Här är ju träd, till exempel. De här träden, är inte det lite konstigt att de
det är som att de blommar. Ska de alltid vara, är de här alltid rosa? Det tyckte jag var konstigt. Men åh! Check this out! Oj, vilket fint träd här borta, där, där. Isn't it beautiful? Ja. Ja, var var vi nu då? Annika står ju här och snackar med Bessie. Och, alltså, vad skönt det är att alla sån här custom content kläder och sånt inte pajar när det kommer en ny expansion. Jag bara säger. Men alla moddar och sådär. Basemental har ju uppdaterat sin mod efter patchen. Och jag hoppas liksom att det ska räcka. Jag tyckte jag såg någon kommentar om att allting verkar funka hittills. Så jag bara antar att allting funkar. Jag får hålla utkik på Patreon om det kommer nya uppdateringar. MC Command Center uppdateras också efter patchen. Jag har inte sett några problem hittills. Vi har ju bara använt över för pengar. Så. Ja. Här är ju någon vi kan snacka med. Nej, vänta. Är vi, jag kommer inte ihåg. Är vi släkt med den här killen? Han kanske inte bryr sig. Vi säger att han inte bryr sig. Nu ska vi sälja amfetamin här. Så gör vi. Här. Nej, det vill hon inte ha. Oj då. Just det, för man måste ju liksom vara vän med folk först. Prata om drinkblandning då. Men vi är ju vän med... Anaya här. Ta ett djupt samtal med henne. Så kanske hon vill sälja lite drugs. Folk runt omkring blir ju väldigt förskräckta när man säljer. Men, hallå, var ska du gå? Jag pratar med dig här. Vad hände där? Remove Anaya as client. Åh, man kan ta remove as client nu. Det är ju skitbra, för då kan vi ju ta bort alla släktingar. Och det är ju fantastiskt bra. För att det blir ju jätteknasigt att de ringer och vill köpa knark. Så hädan efter när de ringer och vill köpa knark, då måste de komma över så att vi kan ta bort dem som klienter, som kunder. Jag tror inte Annika bara sitter här utan att köpa en drink. Beställ drink. Beställ drink. Nu har hon ju lite grann pengar. Den här gillar jag att beställa åt dem. Nu ska vi se. Men vi tar från billigast här, för hon ska inte hålla på att slösa. Men en sån här söt... Nej, men ta en sån här. Det är snyggt. Alltså, det ser ju så snyggt ut när de dricker ur vinglas, tycker jag. Panka! Baldroga? Vad snackar du om? Gillar inte du Annika nu helt plötsligt? Visa musklerna för henne. Eller hur? Nu känner Annika sig helt tillfreds här med en drink i handen och går rakt igenom Rez här. Han var ju åtminstone, jag tror att han är väl typ så här, någon form av kusin eller sådär. Vi kan hälsa på honom så kan vi ta reda på det. Om vi är släkt med honom, jag kommer inte ihåg. Hon gillar inte Riley. Nej, men, vad håller du på med? Just det, Annika och Anaya skulle ju bli stora sångerskor tillsammans. De kanske vill dra till någonstans där man kan sjunga karaoke. Eller sådär. Nu händer det grejer. Marcus Lindberg would like to come over to buy some cocaine. Is that okay? Okej. Men vänta nu här. Så då, vad säljer vi för någonting? Egentligen. Kokain. Annika har inte råd med det här. Shrooms. Jaha. Okej. Men då slutar vi sälja amfetamin. Jag tycker att hon bara ska sälja en sak. Det blir knasigt när hon håller på att sälja flera olika saker, tycker jag. I och för sig, men hon kan ju sälja det hon har på sig först. Vad är det här? Hon har ju en amfetamin här. Jaha. Nu slutade hon sälja den. Vi får bara göra så här. Så. Man känner inte lika mycket på det. Men när jag klantar mig, då klantar jag mig. Hon kan inte sälja kokain, för hon har inget. Det går inte. Var tog Bessie vägen? Hallå, Bessie! Var tog du vägen? Åh nej, åh nej, åh nej. Gick hon? Hon kan inte gå.
You're not allowed to leave. Hallå där. Och kolla, det ligger löv på marken. Vi måste inspektera. Hur bra ser det ut? Ja, det ser ganska bra ut. Kan jag kratta de här? Nej, det går inte. För jag tänkte så här, om man kan kratta här mitt i stan. Det vore ju konstigt men roligt. Men vart gick? Ska jag vara tvungen att ringa hit henne? Bjud in att hänga på nuvarande tomt. Vad tänker du göra? Dans. Wow. Annika sätter igång och dansar. Så hej. Sen undrar jag så här. Vi har en massa belöningspoäng. Och jag övervägde att köpa den här stormjägaren. För det står det simmar som en stormjägare. Älskar stormigt väder och trivs i hemska väderförhållanden. Och jag känner att, är det lite Annika eller inte? Jag vet inte. Skriv i kommentarerna. Jag köper inte den det här avsnittet. Så får vi se vad ni tycker. För jag känner så här. Ja, det kanske det är. Fast hon gillar ju liksom inte att hålla på och greja och gröta i naturen. Så hon kanske tycker att det är liksom drygt. Med stormigt väder och vill helst vara inomhus. Jag vet inte riktigt. Jaha. Här kom Bessie. Nu ska vi köpa kokain här. Kom igen. Nej, hon har inte råd med det här. Åh. Ja, men det kan ju inte hjälpas. Då har inte Annika några pengar. Då skulle hon ju lika gärna kunna åka hem sådär. Men nu ska vi se. Idag händer det ingenting. Imorgon är minnesdag för förfäder. Den har jag gjort här. Då ska man dekorera hemmet. Delta i helgceremoni. Vet inte jag vad det är för någonting, men det står så här. Använd telefonen eller åk hit för att slutföra den här traditionen. Och jag vet inte, alltså jag blev bara så här, jag tog den bara för att jag inte vet vad det är, jag måste se vad det är. hur funkar det liksom? Ska man ha festlig belysning, kuslig stämning och till minne. Så det, alltså det här, de här känner jag att de överlappar med varandra. För här är det så här, utför kusliga handlingar för att delta. Till exempel att interagera med spöken. Och här är det, klicka på en gravsten och välj något av det tillgängliga alternativen för att delta. I och för sig, du kan även träffa och interagera med ett spöke. Så det är liksom, jag känner att det är samma sak. Men vi får väl se hur det funkar. Just det, de här två har ju inga pengar. Kan man sjunga? Åh, nej just det, vänta. Hon kan ju tjäna pengar på sin lilla gitarr ju. Var är gitarren? Är jag blind? Ja, det är jag. Här är den. Okej, okay. Annika har tydligen 6 stycken djungelmerchettis. Jag känner att vi säljer dem. Bara lite så spontant så. Och plötsligt har vi massor med pengar. Så nu kan vi nog köpa kokain. Faktiskt. High quality. Klart vi ska ha high quality. Här håller vi inte på med halvmesyrer. Vilken fin näsa du har, kära vän. Den är fantastisk. Bryant Henderson har en fantastisk näsa. Hur har det här hänt? Han måste vara en äckling till någon av de här fula simmarna som är satt in i spelet. Honom vill vi nog inte flörta med. Faktiskt. Men Annika är ju flörtsugen. Nu så kommer vi ha lite. Men här, nybörjar örter. Ett enkelt trädgårdspaketsörter. Ja, de kan ju Annika lägger ifrån sig någonstans. Den här ska vi inte öppna. Hallå. Men kära vän, måste jag köpa ett i taget av dig? Vad konstigt. Det kanske är för att Annika inte är bra på att sälja kokain. Kan det vara så? Hon har väl inte kokain dealing, nästan ingenting. Nej. Okej. Okay. Men den här snubben, han ville ju köpa, så det får han lov att göra också. 680. Vad köpte jag dem för? Egentligen. Det känns inte som att jag tjänar pengar här. Eller? Är det bara för att lära mig hur man gör? Ja, nu kan jag inte trycka där. Men nu kommer vi ihåg att vi säljer dem för 680. Jag tror inte, alltså vinsten här verkar ju vara minimal. Tjena! Vill du ha lite? Ja, jag kan inte lingon. Need some coke? I will hook you up. Oh yes. Har vi tjänat alltså 80 simoleons på att köpa dem där eller sälja dem där. Åh, hon har ju inget hår. I will fix. Det här är ju faktiskt en ypperlig tidpunkt
att titta lite grann på nya hår och så här som har kommit då i expansionen. Jag har inte varit inne i Create a Sim sen expansionen kom. Jag gjorde nog en så här jätteknasig grej. Jag satt uppe till mitt i natten och väntade på att expansionen skulle släppas. Och så tankade jag ner den omedelbart. Sen var jag ju typ för trött för att göra någon video eller någonting. Så what was the point? Jag ville titta närmare på den här bullen. För alltså det är ett rätt så snyggt. Var hon svart hår eller? Jag måste kolla. Svar ja. Åh, nu försvann ju allting. Men det gör ingenting. För man kan ju göra så här. Packs. Hårstider. Sådär. Den här hårstilen. Den. I like it. Den här tycker jag. Så här med luggen. Alltså det finns många såna här luggar där ute att tanka hem custom content. Ja, alltså jag tycker att det ser lite konstigt ut. Men what are you gonna do? Det här passar ju henne. De ser så vanlig ut. Hon passar ju alla de här. Hur ska man kunna välja då? Jag tror att den där blir det bästa. Faktiskt. Så får hon se ut. Jag har liksom även massor med hår som jag har tankat hem. Så det finns gott om saker att välja på. Och du kan ju ta och ha lite svarta ögonbryn. Titta, sådär. Och när vi ändå är här, då kan vi ju kika på kläderna. Eller måste vi göra det egentligen? Alltså det finns ju 1000 miljoner videos där folk tittar på kläderna. Det här är ju uppenbarligen inte vardagskläds. Det här vi kan sätta på henne. Hon har ju redan slumpmässigt genererade såna här. Så här ser hon ut tydligen när det är jättevarmt. Typ hon ska ha den här. Så, very nice. Och när man har den här på sig, då är man immun mot värme. Det tycker jag är lite så här synd. Jag tycker att man borde inte vara immun, man borde bara vara tåligare. Men okej, okay. Det var min genomgång av Create a Sim. Om ni vill titta på en mer detaljerad genomgång, då får ni skriva i kommentaren om ni vill att jag gör det, eller om ni tittar på någon annans video. För det finns så otroligt många. Så jag vet inte om det är någon större vits att jag gör det. För att jag är ju upptagen med att hålla på och prata med Marcus här med Annika. Köpte du mer eller? När vi ändå är här så kan vi ju lika gärna maxa det här. Hoppas vi inte åker fast förresten. Det vore ju liksom lite synd. Han har redan köpt. Grade A candy for adults. Jag läste att Grade A cocaine for adults. Så jag tänkte så här, inte finns det för barn heller, tänkte jag. Den här kvinnan verkar vi ha ett litet svalt intresse för. Kommer Annika bli tillsammans med en kvinna nästa gång? Vem vet? Alltså det är ju den enda mannen som är här och typ tänkbar. Det är ju den här snubben. Inte han liksom. Vi får se vad Annika tar sig till här nu då. Men hon har lust att beundra sig själv i en spegel i alla fall. Det kan hon ju ta och göra då. Men jag vill ju... Vem är det här? Henne har jag inte sett innan. Hoda Villarreal. Hon ser ju trevlig ut. Vad gör du, Annika? Hon bara, jag är så snygg. Åh, vad snygg är. Hon såg ut som att hon bara såg helt uppgiven ut. Hon är ju lite omtöcknad på grund av drinken nu då, så att hon vet väl inte riktigt vad hon håller på med. Men det gör ingenting. Vem vandrar in här om inte Theon? Cottrell. Annikas ungdomsförälskelse. Jag tror att Annika har lust att interagera lite med honom och berätta en otrolig historia om när hon var i El Salvadorada och heter det det förresten? Det kanske bara heter Salvadorada. Jag kommer inte ihåg. Allt hon såg där, alla tempel och grejer och doningar. Hon kom ju aldrig ända längst ner i templet innan semestern tog slut, tyvärr. Men man kan ju alltid åka tillbaka dit senare. Någon gång. Och fortsätta. Tjena Theon där borta. Hur är läget då? Jo, du förstår det. Det fanns stora ödlor där i Salvadorada. Så El Salvadorada. Jag säger El Salvadorada. Det får liksom, jag vet inte vad det heter.
det sa. Kan ju lära känna honom då, för det har vi tydligen glömt. Undrar om han vill köpa droger. Det tror jag att han vill. Han vill köpa droger. Självklart. Han är ju även kleptoman. Så honom får vi ju akta oss för att plocka hem. För att han kanske tar alla våra saker. Vem vet. Har Bessie gått nu igen? Antagligen. Åh, vad fint det är. Kolla, här är det massor med... Här är det ju massor med löv. Kan man kratta dem? Refsa löv! Det tänker Annika göra. Eller, eller så gör hon det. Sorry Annika, du får gå och refsa löv. Inte för att det är din grej, men... Så blir det. När det blir. Oj. Annika är full och så här. Tjoho! Refsa, refsa. Oj, vad fort det gick. Jaha, nej, hon var inte färdig än. Hon kommer göra en större hög, kanske. Hur funkar det? Undrar om man kan... Alltså, det är klart man kan göra en retexture på den här. För nu får vi äntligen titta på den här ordentligt. Det ser inte så bra ut. Alltså, lite högre detalj på texturerna, tack. Seriöst. Crisp it up. Vem är du som sitter här borta? Peter Schaefer. Okej. Det fanns ju redan en woohoo-buske här. Annika är så duktig och krattar löv. Jag tror hon fick bara någon så här grej. Bara, åh, man kan kratta löv när hon var full. Så det var väl typ det. Trädgårdstomtarna håller på att dansa här borta. Kan man så här vara med och dansa? Dansa. Så jag vill liksom säga att hon ska dansa med dem som är där. Titta, nu har Annika skapat en stor hög med löv här som man kan ha rajtan-tajtan i ifall man har lust. Så kan man bränna den, kasta bort, leka i. Eller jag tror att man kan ha myspys. Undra om hon... Annika är ju helt nydumpad och sådär. Oj då. De pussas. Jag tycker Annika om det. Hon ser inte det. Hon bara, nej, det går bra ändå. Bjud in Theon till att dansa. Vad har vi för relation på honom egentligen? Vi är bara lite så här kompis med honom. Bjud in att lära ut dans. Okej. Okay. Lär honom att dansa ifall han inte kan det alltså. Ja, han verkar ju göra sin egen lilla grej här borta i hörnet. Hallå. Jag tycker att hon provar nog en fräck raggningsreplik på honom. För hon är så himla... Nu får alla snåla simmar köpa drinka till rabatterat pris. Det kan vi ju inte missa. Beställ happy hour drink, minsann. Oj, oj, oj. Jag vill alltid ta den här. Sen kommer jag på att det är för vampyrer, typ. En zebrabubbel, kanske. Det är kul. Jag hörde att du har blivit vän med Bessie Trent. Hon är ganska cool. Blivit. Vi har ju varit vänner länge. Annika, vad håller du på med? Jag sa att du skulle köpa en drink. Beställ drink. Sluta refsa löv nu. Nu räcker det. Vi har gjort det. Det är klart. Men vad gör du? Du kan inte refsa löv mitt i baren. Alltså, seriöst. Ja. Fin grej att sätta igång med, Annika. Jättebra. Det märks att du är full. Och då kom Theon och satte sig här bredvid henne på ett trevligt sätt. Ta och visa lite muskler för honom då och se om det hjälper. Är det här våran drink eller vatten? Nej. Skiftnyckel. Var är Annikas drink? Hallå, du skulle ge mig en drink. Ja, ah, se på det bubbel. Oho, han gillar det. Aha. Kommer det hända någonting mellan de här två eller? Varför slutar ni prata hela tiden? Ljug om karriären. Säg att du är numera en fantastisk... vad är hon egentligen? Hon jobbar ju inom underhållning. Hon är ju en seriös musiker på riktigt faktiskt. Och kommer hon gå till jobbet så borde hon bli befordrad snart, kan jag känna. Men det är ett tag tills hon ska gå till jobbet. För det står så här, jobb om 23 timmar. Men om man kollar kalendern här så är det ju liksom minnesdag för förfäder imorgon. Och då är det, om man tittar här, så är det ledigt från arbete och skola. Så då borde man ju inte behöva gå dit, tycker jag. Mamma, ja. Om vi tittar i vår kalender om det fanns godis och familjen. I kalendern? Ja, i vår riktiga kalender. I julkalendern? Ja.
Men den har vi väl inte kvar. Det är juni nu. Det är mitt i sommaren. Men jag vill ha godis. Vill du ha godis? Ja, jag vill ha godis som kommer från julgrillen som är tomt där. Jaha. Ja, det blir lite knepigt. Men vi kanske kan köpa vanligt godis till dig. Men det vill jag inte ha. Ja. Ja, då får vi fundera på hur vi ska lösa det, Idun. Det kanske går att lösa. Vi kan ju göra en egen kalender med tomtar på. Nej! Riktiga godiska tomtar! Ja, du vill ha skumtomtar. Ja. Är det bara godiset du vill åt egentligen? Skumtomtarna? Ja. Barnet vill äta skumtomtar. De är ju goda. Vad höll jag på med? Ljuga om karriären för Theon höll jag på med. Hoppas han tycker det är kul. Jag flyger över hela världen och sjunger mina fantastiska sånger. Jag tjänar massor med pengar. Och det är jättebra. Förstår du? Man kan ju ge en romantisk present till honom. Han kan få ett kort på hennes första pojkvän. Nej, här har vi en artefaktformad jordklump och den borde vi ju kunna plocka ut någonting ur ifall vi köper ett sånt där litet bord. Han kan ju få en hög med tvätt. Det vill man inte ha. Nej, han kan få en bit tårta av Annika. Det är fint. Vill du ha lite tårta, Theon? Jag tog med mig lite åt dig. Jag har fyllt år för ett tag sedan. Jag gjorde en tårta i El Salvador Dorada och sen tog jag hem den på flygplanet och sparade den i min ficka. Och här kommer du få ett present av mig. Varsågod. Ska vi se om han blir glad. Oui! Jag tror att han blev glad, hörni. Han gillade det. Och då fick Annika en ros av honom. Tack, Theon. Tack så mycket. Nu blev Annika flörtig på honom. Theon gav Annika en present med ett omtänksamt meddelande. Varje dag vi är tillsammans skapar vi vår egen saga. Jag längtar till vårt lyckliga i alla sina dagar. Åh, herregud! Han blev typ helt romantisk helt plötsligt. It's a bit weird, men helt plötsligt så... De här två... jaha. Det kom lite plötsligt kan jag känna. Han bara dök upp här och Annika har ju alltid haft en liksom så här soft spot för honom. Även fast han ser ut som en skumtomte. Kan jag tycka. Men ja, okej. Okay. Let's go with it. Jag vet inte om det kommer bli så här one night stand. Eller om hon kommer liksom faktiskt göra verklighet av det här senare. Men för det hon vill nu, det är ju liksom flörta med någon och myspisa. Så det är det jag försöker uppnå bara. Kör första kyss då. Oh my god. Men varför har flörta inte blivit uppfyllt fortfarande? Det kan jag fundera på. Finns det inte flörta här någonstans? Jag är ju blind som vanligt. På alla ögonen. Så. Annika och Theon. Pussigus. Man måste ta många bilder. Det är viktigt. Så ni spegel där bakom så kommer plumbobben med. Det vill man inte ha. Aha. Annika ser lite konfunderad ut. Så här. Är det här... Oj, oj, oj. Aha, okej. Okay. Jag vet inte. Puss, puss. Nu ska vi se. Så nu vill hon är ju väldigt sugen på myspysa med honom. Så det ska vi prova att göra. Myspys i buske. Jag vill göra det i lövhögen ju. Kan man inte göra det i lövhögen? Myspys med Theon. Man kan göra det. Vi ska inte försöka skaffa barn. Oh my god. Vad har jag ställt in egentligen? Jag kommer inte ihåg vad jag har för inställningar. Men jag tror inte jag har... Jag tror att de liksom använder skydd ifall de bara tar myspis. Jag är ganska säker. Finns det en dator här? Fort, jag måste kolla. Annika bryr sig inte om sånt nu. Händer det så händer det. Det finns ju... Man kan ju göra bort faktiskt.
Och han blev sugen på att gå till en lövhög, Manika. Undrar om det kommer funka nu då? Tänker de gå dit eller inte? De kanske bara tänker stå här och stirra på varandra hela dagarna. Det kanske blir tråkigt. Mamma, jag vill spela någonting. Vi gör så här. Jag avslutar den här videon alldeles strax. Och så kan vi... Ska vi leka kurragömma då? Då får du fundera på vart du ska gömma dig någonstans så att jag får leta efter dig. Här går de på ett romantiskt vis iväg till den här fantastiska lövhögen här som Annika har skapat just för detta ändamål. Det kanske var därför hon bara, jag har gjort en lövhög här. Vill du hoppa ner i den kanske? Wow. Alltså han är ju lite romantic. Nice stuff, kan jag känna. Pushy push. Och medan Annika och... alltså jag är på väg att säga Lilan hela tiden. Men det är ju inte. Det är Annika och Theon som har så skojigt i denna lövhög. Medan de gör det så avslutar vi det här avsnittet. Och jag hoppas ni hade roligt att titta på det här avsnittet. Tills nästa gång vi ses. Ha det så bra så länge. Hej då! Oh my god, ser ni hur snyggt det är här?